är dock en god nyhet om mina LED lights. Och det var att jag hade en ljusstake inkopplad där den här egentligen skulle vara. Eller jag menar, inte den här utan mina LED lights. De var utkopplade när jag hade den som inkopplad. Och nu vet jag hur man gör det. Den här var inte trasig eller själva LED lightsen i sig. Så, om jag trycker på on. Blått. Så. Vi sätter igång och reagerar på avsnitt 8 i min tidigare julkalender. Och det här är nog det sista avsnittet, eller det är faktiskt det sista avsnittet för 2021 där jag reagerar på min julkalender. Och nu ska jag gå in på YouTube här. Alltså, detta avsnittet var ett av de mest pinsamma jag tittade på. Men nu får ni titta ändå. Sätter vi igång? Nu ser man verkligen min obäddade säng bakom. Titta verkligen hur man ser min säng bakom där just nu. Helt snyggt, men inte här. Nej, det kan vara nog lite svårt för er att se här. Okej. Alltså, själva den grejen har jag fått från Stemsite. Men det är inte avsnitt 8, utan det är avsnitt 13. Om ni går in på Stemsite UK 2018. Okej, sätt igång datorn. Okej, 8 ekorre. Nöt av något slag. Av något slag? Säg bara nöt. Det finns i... Vad då menar du med något slag? Ekorre med nöt. Så är det inte. Stämsajt har sagt. Exakt. Men det är inte jättebra medicin, det är det. Säger det. Tomten, ja. Det handlar ingen om tomten att göra. Var fått det ifrån, Oskar? Den är så här dubstep. Dubstep? Alltså, när jag skulle göra den där Astrid Lindgren-remixen på liksom, vem är inte rädd ibland? Där skulle Ingrid vara med. Men liksom... Vänta, vi får höra om jag säger Ingrid här. Fast lite högre trummor än den förra. Mimo igen kommer vara Ingrid. Exakt, Ingrid. Jag sa det högt bara för att det var den första som jag gillade på 10 av 10. Men alltså, de här trummorna som jag liksom skulle använda är vem är inte rädd ibland? Alltså, Lindrum. Han använde både Ingrid, Isak och Jona. Men jag vill inte att alla skulle använda exakt samma virveltrumma, eller vad man ska kalla det. Och liksom då så kom jag på att Ingrid kunde ha en annan. För jag hittade en så här liksom en sån här rimshot. Ett sådant rimshot som man kan kalla det. Och det kom jag på att Ingrid kunde använda. Men den här gången blev det faktiskt i techno. Och förut så var det lite så här dubstep eller något. Men vi lyssnar på låten. Bara får se. Ja, just det. Det var ju på den tiden jag hade det där mörka ackordet. Det var någonting som jag hade höjt nu. Inte rolig låt längre. Alltså, ni hör inte det här, men alltså, om ni använder hörlurar så kan ni märka att på liksom, det första jag hör med melodin, där finns det ingen bas, men på refrängen, där är det bas. Men det hade jag ändrat på också, den här julen. Jag hade dock gjort något fel med liksom den sista bastonen, och det var alltså att den sista skulle vara ett F, men jag råkade lägga den som ett E. Och utan att märka det liksom. Så
om ni till exempel hör på den här låten utan pads, så kan ni verkligen höra hur fel det låter. Men för att ge ett exempel, lyssna på detta i 2 gånger fart. Ja, alltså, ser ni hur fel det låter? Men, continue watching. Oj, här var det inga pads eller bas. För det är ju ett brytningsackord här. Men det var i alla fall allt.